Släpp nu ödets hand. Låt mörkret förbli. Krossa världens band. Och sätt sen anden fri. Släpp nu ödets hand. Det fungerar! Låt mörkret förbli. Pappa! Krossa världens band. Och sätt sen anden fri. Vakna! Sätt anden fri. Rapunzel! Vakna! Rapunzel! Du övergav inte mig. Så jag överger inte dig. Mår du bra? Tack så mycket. Pappa! Pappa, du lever! Åh, min son. Pappa Lappen! Vad stod? Jag måste få veta. Det som stod var... Jag är så stolt över dig, Varian. Det har jag alltid varit. Jag älskar dig, pappa. Jag älskar dig med, min son.